Hej, det här är Petra och Kajsa från Pusselfamiljen. Idag vill vi belysa det aktuella ämnet fasthållningar i skolan och den metod som det visat sig att Kalix kommun har använt sig av i några av kommunens skolor. Det har under de senaste dagarna förekommit massiv kritik mot den metod som skolkonsulterna som kommunen tagit in använder sig av. Vi har tagit del av dokument som visar att flera kommuner planerar att ta in samma metod till sina skolor. Men Kalix kommun och även nu Östhammars kommun väljer att pausa implementeringen av den här metoden. Pusselfamiljen har ju fått ta del av åtskilliga föräldrars och lärares vittnesmål från olika delar av landet. Allt ifrån att barnet har blivit fasthållen i handlederna till att det brottats ner och av flera vuxna faktiskt under långa stunder. Det handlar även om små barn på lågstadiet. Det här är helt fruktansvärda och skrämmande berättelser. Men stort tack till alla er som hört av er och vågar berätta. Vi har också fått ta del av kontrakt som barn ska skriva på som handlar om deras beteende. Många av punkterna handlar om barns svårigheter som bottnar i en funktionsnedsättning som till exempel ADHD eller autism. Det ställs alltså hårda krav på barn med MPF och om de bryter mot dessa regler som till exempel att prata rakt ut utan att räcka upp handen eller att snurra på stolen, då blir de bestraffade med konsekvenser. Vi har pratat med en av Sveriges främsta experter när det gäller just problemskapande beteenden, psykologen Bo Heilskov Elfven, för att hjälpa oss att reda ut de här sakerna. Här kommer intervjun. Hej Bo, tack så mycket för att du är med oss idag. Tack så mycket. Du ska ju hjälpa oss att reda ut lite kring det här med fasthållningar. Vad ser du som mest problematiskt med fasthållningar av barn i skolan? Alltså vi har ganska mycket vetenskapliga resultat som har tittat på just farligheten. Och där har vi lite olika nivåer. Vi har en som heter risken att bli skadad. Där har vi till exempel en studie från 2003 av Legde Sylvester som kunde visa att på 560 ungefär fasthållningar då skadades barnet i 17% av fallen, men personalen i 18. 7% av personalen fick uppsöka läkare och 6% av barnen fick uppsöka läkare. Och sen kanske det värsta, det var 4 personer som fick allvarliga men, alltså skador som inte gick att, alltså som var resten av livet. Och de var 2 personal och 2 elever. Så det är ju liksom, det är ganska våldsamt och det betyder ju också att det är inget argument för att säga att vi ska ha en bra arbetsmiljö, för det är ju skador som är även på personal. Risken är större hos personal. Och sen har vi studier som till exempel Nonno och kollegor från 2019 kom den, tror jag det var. 2022. Nonno och kollegor 2022. Den visade på 79 dödsfall bland barn i skolor och på HVB-hem och psykiatriska avdelningar i USA mellan 96 och 2018. Och i den tiden där hade man alltså 79 dödsfall. Och det var på barn. När vi tittar på dödsfallen på vuxna så är det ju mycket fler tusen. Och i Sverige ungefär 1 om året faktiskt. Hälften ungefär är pedagogiska verksamheter och hälften är polis. Men det är ju i alla fall är det alltid personer med särskilda behov. De jag räknar ungefär 1 om året. Så det är ju fullkomligt livsfarligt för att säga det rakt ut. Mm. För att inte tala tänker jag också om de psykiska men som kanske följer utifrån det, förutom det fysiska. Ja, men också alltså, om vi tittar på fysiska skador så är det vi har en bruten rygg på 3 ställen i Dalsland för några år sedan. En axel som det gav också på ett barn, det är 2 barn i skolan då, som blev krossad en axel. När vi går in på de psykiska skadorna, då har vi, alltså jag såg en studie, jag kommer inte ihåg vem som har gjort den tyvärr bara, men de tittade på barn med Aspergers syndrom, alltså autism 1 som hade gått i vanlig grundskola i England och 50% hade PTSD på bakgrund av fasthållningar i skolan. Så det är ju psykiska skador. Och sen har vi ju alla de här vittnesbörden från SIS, där framförallt ledskador är vanliga bland tjejer som har suttit på SIS. Där kom ju en rapport av Maria Andersson Fågel här för inte så värst länge sedan som har tittat på det. Och hur ser du på den här typen av kontrakt som bland annat har använts nu i Kalix, där det ställs så höga krav på elever till exempel med MPF, om specifikt sådana saker som de har svårt för? Ja, men alltså, det finns lite olika nivåer i kontraktsproblemet. Alltså det är att barn kan ju inte ingå avtal. Rent juridiskt så kan man inte det.
För några år sedan så var det så att Friends, de fick barnen att skriva på sekretessavtal. Och det var det då en advokat som fick stoppat. För barn kan inte skriva på avtal. Så att man liksom överhuvudtaget presenterar barnet för kontrakt är egentligen fullkomligt galet. Så det är det första nivån. Nästa nivån, det är ju att varje gång vi skriver ett kontrakt, där lämnar vi ju ansvaret till barnet. Det är ju barnet som ska se till att vi har en bra arbetsmiljö och ordning och studiero. Men det är ju inte barnen som får betalt, det är ju personalen. Så det tycker jag är lite galet att dumpa ansvaret på det viset med hjälp av ett kontrakt. Dessutom är det ju så att de ställen man använder kontrakt, där accepteras det ju inte att barnet vägrar. Men barnet har skolplikt. Och det blir ju jättemärkligt. Alltså för det innebär att du tvingas skriva på ett kontrakt. Och sen kommer vi till det mest spännande. Kontraktet stipulerar oftast, om du låter bli att ha de beteenden, där låter vi bli att straffa dig. Den typen av avtal, det brukar vi kalla beskyddarverksamhet eller utpressning i resten av samhället. Framförallt när man tvingas skriva på det. Så att kalla det kontrakt är i sig fullkomligt vansinnigt. Det tycker jag. Sen är det ju så att när man gör kontrakt som vi har sett i Kalix, de är generella. Det innebär att det är samma kontrakt för alla barnen i en klass. Och det är ju saker, man får inte snurra på sin snurrstol har jag sett och liknande. Man måste äta med både kniv och gaffel. Det finns ju barn som inte kan det. Alltså barn med ADHD kan inte låta bli att snurra på en snurrstol. Alltså det är ett diagnoskriterium att man har impulsivitet. Och det finns barn, jag kan inte äta med kniv och gaffel. Alltså jag har inte motorik till det ganska enkelt. Så det blir antingen eller i mitt fall. Och det skulle jag kunna bli straffad för i de kontrakten som har ingått i Kalix kommun. Och där blir det problem så fort vi har en generell metod. Alla barn ska leva upp till ett visst beteende. För det är inte alla barn som kan. Och de barnen som faller igenom, det är ju barn med särskilda behov. Framförallt NPF-barnen och liknande. Det motsvarar ju att alla skulle få godkänd i simning i grundskolan. Oberoende om de har ben eller armar inte armar. Och där har vi ju en pysparagraf i skollagen, så det går ju att komma undan i alla fall. Men det gör det ju inte för de här kontrakten. Alltså det är jätteviktigt att vi kan inte göra ett kontrakt som direkt diskriminerar personer som fattas vissa förmågor, för det blir ju diskriminering i sig. Och funktionsnedsättning är ju en officiell diskrimineringsgrund i svenska lagen. Mm. Det blir problematiskt. Om man tittar på de här utbrotten som barn med NPF kan få, så tänker vi ju många gånger att det handlar om att man inte då kan möta upp på omgivningens krav. Vad finns det för orsaker till att barn bråkar i skolan? Alla har ju såklart inte NPF som bråkar. Vad är dina tankar kring det? Ja, alltså, och det är också många nivåer i det. Alltså, vi har ju barn som bråkar med varandra, till exempel konflikter. Och det har vi haft på varenda skolgård sedan vi fick grundskola. Och det har vi haft i 150 år. Minst. Jag brukar tycka det är jätteroligt om man liksom tänker, här har vi 5000 skolor i Sverige och vi har haft en konflikt på långrasten i varenda skola i över 150 år. Och efter konflikten på denna rasten tar vi ett samtal med Liam och så säger vi, Liam, du måste väl ändå förstå att så kan man inte göra. Men alltså, han är ju bara ansvarig för den lilla delen han har varit del i denna rasten, inte för de 150 åren och 5000 skolor. Så vi har fel på systemet. Mitt emot där jag bor så öppnade en skola för några år sedan. Och på första långrasten så öppnade de dörren och släppte ut 532 lågstadiebarn samtidigt på skolgården utan en plan. Det gör vi inte någon annanstans i samhället. Alltså i alla andra sammanhang där har folk en plan. Så vi har ju alldeles för stora förväntningar på barn när vi släpper ut dem på rasten. Och vi ser ju att det går att undvika. Alltså Gustavsunds arbete med skolgårdspedagogik visar ju att vi får konfliktfria raster. Det handlar om vilka metoder vi använder. Så det är jätteviktigt att säga att de vanliga barnen, det är inte svårt. Det handlar bara om att se till vad är det för aktiviteter vi erbjuder bra aktiviteter, se till att de vuxna är delaktiga. Det är inte svårt. Barnen med särskilda behov, de konflikterna de har, det är väldigt många av dem kan ju vara med andra elever, men väldigt många är ju med personal. Och det vi ser i Kalix till exempel, det är ju att barn har vägrat, barn har pratat tillbaka till personalen, alltså tjafsat emot och liknande. Det är de historierna jag har fått från föräldrar. Och då tar man tag i barnen och drar ut det och gör en fasthållning. Och det kommer ju inte att hjälpa. Alltså där kommer ju barnen att reagera mer. Men då måste man förstå, när har barnen den typen av konfliktbeteende? Primärt i flexibilitetssituationer. Alltså när vi kräver att nu är det en ändring, nu ska du göra som jag säger. Fast barnen inte hade sett det komma. Och barn med till exempel autismsvårigheter har jättesvårt att se det komma. De har svårt med orsak och verkansförståelsen. Så det kommer väldigt ofta som en överraskning. Och de har svårt med flexibilitet.
Det är ett diagnoskriterium. Så det innebär ju att oväntade överraskningar blir jobbiga och leder ofta till utbrott. Om vi då lägger in en kraftfull konsekvens på de utbrotten, då är vi ju igen ute att diskriminera barnet. Det är väl den vanligaste konflikten. Det andra, det är den här upplevelsen av att det är orättvist. Och jag upplever, alltså när man ska prata om orättvisa, så handlar det om att jag i mitt liv hela tiden kan förutsäga. Idag pratar vi om det här, alltså vi tänker inte liksom att det är stimuli och respons som man trodde i den gamla behaviorismen. Utan vi tänker så att när jag går ner på gatan och öppnar dörren, då har min hjärna räknat ut ungefär 50 möjliga händelseförlopp som kan hända när jag öppnar dörren. Och händer ett av dem, då har jag redan planerat hur jag ska agera i det. I mitt omedvetna. Det är så vi jobbar, vi människor. Och därför kan vi liksom klara oss i svåra situationer i väldigt många fall. Men alltså barn med svårigheter med central koherens, orsak-verkansförståelsen, som vi vet att alla barn med autismsvårigheter har och de flesta med ADHD och faktiskt 20% av befolkningen i viss mån har problem med. De har inte skapat de här förutsättningarna för vad som ska hända. Alltså de kan inte räkna ut vad som kommer att hända och därför kan de inte förbereda ett beteende. Och det innebär då att när någon liksom plötsligt säger nu ska du straffas, då kommer det som en överraskning. De har inte räknat ut att det kunde bli konsekvensen. Det är ju jätteintressant. Och där har vi till exempel i England, där för att du ska dömas som brottsling, där ska du kunna, alltså ska advokaten kunna bevisa att du kunde räkna ut vad konsekvensen av brottet skulle bli. Annars kan du inte dömas. Men det har vi inte i Sverige. I Sverige så anser vi ju liksom att alla är ansvariga för sina handlingar. Man kan inte bli omyndig i Danmark bara på grund av funktionsnedsättning. Man kan inte bli omyndig i Sverige bara på grund av funktionsnedsättning. Och då blir det jättebesvärligt för de här barnen sen i lagsystemet så småningom också. Men i skolan är det ju extra viktigt, för det blir ju kravsättning hela tiden. Kommer kravet som en överraskning, säger barnet nej. Om läraren då säger du får inte säga nej till mig, då blir det ett straff. Där kommer barnen att säga det är orättvist. Och då blir det den här obalans. Jag känner det är en obalans här med vad jag hade förväntat. Och det är en ångest. Och den ångest reagerar barnet i vissa fall på genom att reagera ut, i andra fall genom att reagera in. Men de som reagerar ut blir då i den här metoden som man använder i Kalix, de blir ju utdragna ur klassrummet. Det är det vi ser, det är de vittnesbörden vi har där uppifrån. Och ibland fasthållen i 45-50 minuter. Mm. Och även just låga åldrar, vi har hört om lågstadieåldrar och så vidare. Och jag vill också nämna att vi har ju, alltså där de här skolkonsulterna i det här fallet har även varit på tidigare skolor. Vi har ju fått in vittnesmål från fler skolor där det här har förekommit i det här sammanhanget. Och jag tänker också, vad händer det med ett barn som bevittnar det här, som kanske faktiskt som också kan ha svårt med ett utåtagerande beteende, där det kanske kommer sig av miljö hemifrån, man kanske har det svårt hemma. Hur är förtroendet där skolan kanske är den enda trygga platsen att våga prata med någon på skolan när man bevittnar det här? Ganska ledande fråga. I och för sig. Men jag tänker just att det är en viktig fråga också, för att vi vill ju att de ska ha förtroende för skolpersonal, och det kanske legitimerar beteendet som man är med om hemma. Ja, det finns två problem i detta. Och det ena, det är ju att man förlorar tilliten till de vuxna. De vuxna är fullkomligt galna. Det kommer som en blixt från en klar himmel och man kan inte se det komma. För barnen som är stressade får inte heller ordning på orsak och verkan i huvudet. Och barn under 10 har ju överhuvudtaget jättesvårt för det. Alltså så hela lågstadiet är det ju något vi inte kan förvänta dem ha rent utvecklingspsykologiskt. Men även 20% av dem som är 15, så är det ju. Men den här situationen där du liksom upplever att den här vuxna kan inte jag lita på, det kan komma från var som helst, innebär ju att det här vi kallar den pedagogiska alliansen är svår att bygga upp. Det är en sak. Sen har jag träffat personer som har traumatiserats av att se det, alltså som direkt får flashbacks till situationer där andra har utsatts. Därför att de upplevde att, alltså när vi skulle säga trauma som kan leda till PTSD, det handlar alltid om att en rädsla för döden, att dö i situationen liksom. Det är det handlar om. Om barnet upplever att min trygghet här, det är de vuxna, och plötsligt vänder de vuxna och blir fullkomligt galna och gör saker som är väldigt skrämmande, då kan det bli så pass traumatiskt för barnet så att det rent faktiskt får flashbacks. Det har vi exempel på, också i litteraturen. Och det tror jag inte heller man får tänkt där. Alltså, det är så många saker som blir fel här. För så säger man ju då ofta, men vi måste ju göra det för annars får inte barnen ro att jobba.
Jag är helt övertygad om att det är ingen som får ro att jobba resten av dagen om vi har haft den typen av konflikt. Därför att känslorna blir liksom hos alla barn, liksom stressen blir jättehög, det blir ingen inlärning. För där har vi också fått vittnesmål från föräldrar till barn som har lätt att följa regler och som det går bra för i skolan, men som har blivit väldigt skrämda av att se sina klasskamrater släpas ut ur klassrummet. Ja, och det förstår jag. Det är jätteskrämmande, och ju mindre barn du är, ju mer skrämmande är det. Så för ju mindre upplever du att du är liksom i den vuxnas våld, så att säga. Det finns då kommuner som pratar om att man inför de här metoderna, man implementerar de här metoderna med konsekvenser och fasthållning. Och så samtidigt pratar om att man arbetar lågaffektivt. Och vi uppfattar ju lågaffektivt bemötande av de här metoderna som totala motpoler i de här avseendena. Ja. Om vi börjar att bena ut lite grann kring lågaffektivt bemötande, och kan du kort beskriva vad innebär det? Ja, men alltså i princip är det en metod för konflikthantering. Alltså det handlar om hur förhåller jag mig i en konfliktsituation. Var backar jag, var står jag fast och hur gör jag? Hela tiden i syftet att barnet ska behålla kontrollen över sig själv. Så det är förebyggande på väg in i konflikt, och det är hanterande även vid våldsamma konflikter. Och där är det ju även så att jag lär ju ut fysisk metod. Alltså vad gör vi när ett barn ger sig på ett annat barn rent fysiskt? Där har vi ju en metod med bas i lågaffektivt bemötande som funkar och som inte är farliga och som inte bryter lagen. Alltså där jobbar jag med en metod som heter Studio 3, som är en brittisk metod. Och den går just ut på att hålla barnet i rörelse så barnet kan röra sig fritt i en kort intervention och sen släppa snabbt. Så det står inte i motsättning till att göra en fysisk ingripande. Det är viktigt. Men just konsekvensen står absolut i motsättning till det sättet att jobba, för konsekvensen kommer att vara konfliktupptrappande. Alltså det är så det är alltid. Och vi ska ju jobba konfliktnedtrappande. Och lågaffektivt bemötande är ett svenskt begrepp för det vi i vanliga resten av delen av världen kallar de-escalation. Alltså deeskalering. Vi tänker på hur kan vi trappa ner konflikter istället för att trappa upp. Sen kan det ju kombineras. Alltså i särskild polistaktik, som är en metod utvecklad i Danmark men som används av svenska polisen i storstäderna för stora folksamlingar. Där är man ju lågaffektiv inledande. Alltså inga hjälmar, inga skölder och så vidare, fotbollsmatcher och liknande. Polisen står inte precis vid supportern, de står lite undan. Är det sen så att något händer och folk börjar kasta med stenar, så backar polisen först en stund. Och orsaken till att de gör det är att de vill inte gå in i folksamlingen när det är 2 som kastar stenar och det står 1000 människor. För då kommer det bli våldsam konfliktupptrappande. Utan först låter vi de 1000 säga till de 2, låt bli att kasta stenar. Och fortsätter de, ja då lämnar de 1000 och då är de 2 kvar. Sen kan vi gå in med polisens vanliga metoder. Så där kan vi använda ett lågaffektivt arbetssätt i början av en situation och sen ta över med något annat så småningom inom polisens våldsmonopol. Men skolan har ingen våldsmonopol. Skolan är inte del i våldsmonopolet. De får inte använda våldet. Så det är viktigt att säga att alltså, lågaffektivt bemötande är en metod för konflikthantering. Den kombineras i olika sammanhang med andra metoder. Och framförallt väldigt mycket med särskilt stöd kombinerar vi ju med alltså, tydliggörande pedagogik och så vidare. Så det, alltså, de som säger att lågaffektivt bemötande innebär att det inte är några regler eller att folk inte gör något, det är fullkomligt vansinnigt. Alltså, vi jobbar hela tiden med, vi hanterar med lågaffektivt bemötande, vi utvärderar varför den här situationen uppstod, vi tar reda på hur vi ska se till att den inte händer igen och sen implementerar vi den metod. Och det gör vi genom framförallt struktur och stöd. Alltså metoden passar som hand i handske in i en klassisk specialpedagogiskt arbetssätt. Och det gör ju inte metoder som bygger på konsekvenser. Det går precis motsatsen till specialpedagogisk arbetssätt. Det känns ju lite som att vi är på någon liten tidsresa tillbaka i tiden när det gäller det här bemötandet som nu försiggår i flera kommuner. Och jag har ju personligen jobbat med barn med autism i ganska många år. Och för 20 år sedan då var det mycket av det här att vi skulle sätta gränser och det var väldigt mycket maktkamp. Det var också mycket belöningssystem och sånt där som man trasslade in sig i. Och när vi började jobba lågaffektivt i vårt arbetslag tillsammans med tydliggörande pedagogik och alla stödstrukturer som behövs, då minskade ju antalet konflikter drastiskt. Antalet utbrott drastiskt. Det var egentligen bara när vi fick nya elever. De kunde få utbrott tills vi hade börjat jobba med dem. Vi har ju fått ta del av
vittnesmål nu där fasthållningarna har eskalerat. Den här metoden som implementeras i Kalix, där handlar det om att hålla i handlederna, står det i boken. Ja. Men det verkar också eskaleras. Har du tankar kring det? Ja, alltså det här med att hålla i handledarna, det finns det ju andra metoder som förespråkar också. Och de metoderna ingår i det vi brukar kalla control and restraint. Ett metodfält så att säga. Där tanken är att vi ska kontrollera personen i situationen. Och där har man jobbat dels med nedbrottningar för länge sedan liksom. Och sen är det mer och mer blivit så att nedbrottningar, det är inte kommer få, det får vi liksom inte syssla med. För det är det som är absolut farligast. Och där ser vi bland annat i brittiska metoder att man använder mer och mer det vi kallar chair restraint. Alltså att man håller fast i en stol där man håller just handledarna och sen kanske lägger ett ben över personens ben. Men det är ju fortfarande så att man ska hålla fast tills barnet blir lugnt. Problemet är att i det ögonblicket du håller fast så ökar adrenalinet hos barnet. Barnet börjar kämpa emot. Och det innebär att du liksom får en ökning i adrenalinet som måste förbrännas innan du blir lugn. Och du förbränner adrenalin genom rörelse. Och det är ju jättesvårt när man blir fasthållen. Och där har vi dödsfall i den positionen också dokumenterade. Som just visar att alltså, i och med att adrenalin ökar så pass mycket så slår ju hjärtat mycket. Och där finns det då en risk att du får en mjölksyra i hjärtmuskeln. Så det är barn som har dött i den typen av situationer inom det som man kallar bootcamp-rörelsen i USA till exempel. Ligger filmer på YouTube där man kan följa dödsfallet direkt. Alltså, man kan se direkt vad det är som händer. Efter 45 minuter så dör den här 14-åringen. Det är riktigt skrämmande. Men det är ju den typen av fasthållning där man bara håller fast i handleden. Så det kan också hända. Där man till och med går med personer med att hålla fast i handleden så att kan förbränna adrenalin. Men det kommer inte räcka. Alltså den förbränningen liksom för motståndet fortsätter öka. Därför att personen har särskilda behov och inte förstår situationen och agerar i panik. Alltså, förstår du inte orsak och verkan så kan du uppleva att du håller på att dö i det ögonblicket någon tar tag i det på det viset. De vill ta livet av mig. Och det är klart, där fortsätter du jobba i panik och då är det risk att du dör. Så metoden i sig är inte på något vis säker. Sen är den inte på något vis laglig heller. I Sverige får vi inte göra tvingande kroppsliga ingrepp. Det står faktiskt i regeringsformen, så det är en grundlag. Det vi får göra det är att avvärja när det är nödvärje, en nödsituation. Och det får vi bara göra i proportion till det som vi försöker undvika. Om vi försöker undvika att ungen säger jag vill inte äta korv, alltså det funkar liksom ingenstans för farligheten är mycket större i fasthållningen. Utan det ska ju vara att barnet ger sig på en annan med en yxa eller något liknande för att vi skulle kunna få använda fasthållning. Så därför försöker vi ju lösa metoder som inte har samma farlighet för att kunna matcha de situationerna vi försöker lösa. Det är jätteviktigt. Så jag tror inte vi behöver inte fasthållningar. Jag har jobbat i verksamheter som inte behöver fasthållningar. Jag har jobbat med rättspsykiatri som varken använder bältning eller fasthållningar. Alltså det går också. Det är klart. Det går jättebra och det är ju också mer effektivt om man vill minska antalet utbrott, om man vill förkorta utbrott. Vill man förlänga dem, ja då håller man ju fast, men det är ju ingen som vill det. Så det handlar väl mycket om okunskap, tänker jag. Ja, vi har en kille som heter Martin Goldwyn från Irland som la fram en studie på en konferens i Malta 2007 och där har han tittat på personer med autismdiagnos. Och han sa att om vi håller fast så blir det i genomsnitt 45 minuter tills det är lugnt. Om vi bara låter bli och tömmer lokalen så personen är själv så tar det 7 minuter de första gångerna. Efter 9 månader så tar det 30 sekunder i genomsnitt tills personen är lugn. För man lär sig lugna ner sig också när man får göra det. Så det är ju väldigt mycket mer effektivt att hålla på det viset. Och utifrån, alltså vi har ju då fått in väldigt många olika vittnesmål kring det här. Vad är din rekommendation till föräldrar när det här har hänt, när deras barn har kommit hem och de har berättat om det här och så vidare, eller ibland fått reda på det av annan personal och så vidare. Vad är ditt råd till, vad ska de göra? En fasthållning ska per definition, tycker jag, polisanmälas. Alltså det är olagligt, så är det. Sen vi har några rättsfall från högsta domstolen. Vi har personal i Knutby skola som blev dömt för några år sedan för en fasthållning i Knutby skola. Men vi har också andra situationer. Vi har en situation där man inte dömde personalen som också gick hela vägen upp. Men det handlar inte om dom, det handlar om barnet skulle få en kränkningsersättning. Det viktiga där att säga det är att det som står i de lagarna, det är att det står väldigt tydligt både från högsta förvaltningsdomstolen och från högsta domstolen att det är inte vägledande domar. Varje situation måste utredas.
Därför att varje situation är unik. Vi har ingen absolut möjlighet att göra den typen av interventioner i lagen. Vi har inget våldsmonopol. Så därför måste vi in och titta på om nödvärnsparagrafen i brottsbalkens kapitel 24 har räckt till för att täcka det här beteendet. Det är väldigt viktigt och det krävs ju då att det polisanmäls. Så det är väldigt viktigt att säga att alla bör polisanmälas. Sen är det ju så att förut kunde vi ju anmäla kränkningar till Skolinspektionen. Det får vi inte riktigt göra längre, men vi får gärna anmäla till Skolinspektionen. Gör det skriftligt för då blir det diariefört. Och sen kommer det många anmälningar på en skola så kommer de förhoppningsvis att inleda en granskning. Och sen går det att JO-anmäla, för skolan är en myndighet, så det är ett myndighetsagerande. Så det bör man såklart också göra. Och just när vi går in i alltså en fysiska fasthållning där vi begränsar en persons rörelsefrihet, där bör vi absolut alla gånger ta de vägarna. Därför att det är inte lagligt. Mm. Jag tänker också för personal som också hör av sig till oss om hur det har varit för dem att behöva arbeta efter det här sättet när det också har gått helt emot deras egna förhållningssätt där man har arbetat tidigare och så. Hur kan man tänka där som personal? Alltså, jag sitter i Psykologförbundets etikråd och där får vi ju ibland sådana förfrågningar från psykologer som säger alltså jag upplever inte att jag etiskt kan utföra mitt arbete. Och det är ju sällan för att de tvingas till fasthållningar, det är inte de psykologer. Men däremot att de kanske bara har 20 minuter till varje patient och liknande. Det kan vara sånt de upplever att det räcker liksom inte till. Och då brukar vi ju rekommendera att rösta med fötterna. Hitta ett annat jobb, för du är ansvarig för det beteende du står för. Alltså den legitimerade lärare som ingår i den här typen av fasthållning kan förlora sin legitimation. Det är väldigt viktigt. Alltså därför bör den lärare ju säga att det är min yrkesetik. Lärarens yrkesetik är också viktigt att säga. Den handlar ju alltid om att den är faktiskt jättebra. Jag håller på med att granska yrkesetik. Jag har varit med om att göra psykologernas nya yrkesetik. Jag gjorde en uppdatering som blev giltig nu här för några månader sedan bara för hela Norden. Men i lärarens, den är bättre än någon annan. Den säger att vi utgår alltid från det enskilda barnets behov. Och sen står det, ibland är det så att det enskilda barns behov står i konflikt med resten av barnens behov. Och då får vi liksom hitta bästa kompromisset. Och sen 3, men det får aldrig gå ut över det enskilda barnet. Alltså den kommer igen i den sista paragrafen igen. Det tycker jag är helt fantastiskt. Och det innebär ju att går du emot din yrkesetik, där finns det risk att du förlorar din legitimation. Så utgångspunkten den är ju att du är personligt ansvarig för att se till att du jobbar etiskt. Och därför bör du säga att det kommer inte jag att göra. Och där ser vi ju till exempel, jag läste papper från Östhammars kommun som ju ska införa samma metod som i Kalix. Och där har man skrivit direkt i pappren, kommunala pappren. Det kan vara så att det är viss personal som känner sig obekväma på det här sättet att jobba och de blir då omplaceras. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt märkligt. Men så kan det ju vara. Mm. Mm. Man har ju också beskrivit från föräldrahåll, men även från pedagoghåll, att man då har som kanske elev med de här svårigheterna blivit av med sin resurs eller extra stöd och så vidare. Hur tänker du kring det? Och så förväntar man sig då att de ska klara det här, men också möta de här konsekvenserna. Om vi tittar på helheten av det här. Ja, alltså vi har fått senaste åren en ökning i det särskilda stödet. I grundskolan, och det hänger i väldigt stor utsträckning ihop med att vi la ner väldigt många resursskolor och pratar mer inklusion sen skollagen som kom i 2011 och den läroplan som följde med den också. Och det har inneburit att varje gång vi då ser att här är en som inte riktigt klarar det här gemensamma, ja, då måste vi sätta in någon typ av särskilt stöd. Och då det är ju så skollagen säger. I skollagens kapitel 3 är det väldigt, väldigt tydligt att eleven ska få det stöd eleven behöver för att kunna nå så långt som eleven kan nå. Det är den första delen. Men sen kom det ju också i skollagen 2011 det här kapitel 5 som handlar om trygghet och studiero. Som ger vissa befogenheter till kvarsittning och sådana här saker. Och det är ju till och med uppdateras i 2022. Att man får leda ett barn ut fysiskt. Det står inte att du får dra ett barn ut fysiskt, du får leda ut. Det är en väldigt stor skillnad får vi säga. Det innebär att barnet på något vis hänger med när du tar tag i honom. Och det är ju inte att dra ut ett barn med handledarna. Det är väldigt viktigt. Men där är det tyvärr så att vissa, och det hör jag bland annat i en TV4-intervju från Kalix kommuns hon är skolchef eller skoldirektör, där hon går in och säger att nu har vi fått de här verktygen i lagen och då måste vi använda dem. Men så är det ju inte. Alltså verktygen i lagen ligger i kapitel 3 för att se till att barnen når målen och får det stöd barnen behöver.
Och sen har vi lite verktyg som är jättekonstiga, för att i lagstiftning i Sverige, där har vi i vanliga fall så att vi säger det här måste du göra. När du svänger vänster gör du det på detta viset. Och de här sakerna får du inte göra. Du får inte stjäla till exempel. Men skollagens kapitel 5 det säger att de här saker får du göra. Det finns ingen annanstans i lagen. Alltså, och det innebär att folk tolkar det som att det måste jag göra. Och så är det inte. Utan det är gränsen för hur långt du får gå. Men det är klart du ska lösa det med det minsta ingreppet. Alltså, det gäller ju hela förvaltningen att vi måste lösa det med det minsta ingreppet. Det är en grundläggande princip i svensk förvaltning och skolan är en del av det. Så det är ju inte så att de verktygen är till för att de måste användas. De verktygen är beskrivna för att hålla du dig inom dem, ja, då bryter du inte lagen. Men det betyder inte att du ska göra det. Så jag tycker egentligen det är viktigt att säga att om du som personal liksom får det här kravet på dig, så kan du säga, ja men jag får bara göra så enligt lagen, men jag tycker inte det är nödvändigt. Och då tänker jag inte göra det. Alltså en legitimation betyder att jag jobbar utifrån min egen kunskap. Jag brukar skoja när vi fick lärarlegitimationerna med lärare, så nu har ni fått legitimationer gratis. Nu kan ni förlora dem. För det är det enda vi har legitimationerna till, det är att vi kan förlora dem. Nu är det någon som kommer och kollar vad du sysslar med. Och sysslar du inte med det på rätt sätt, då kan du förlora din rätt att undervisa. Det är det vi har legitimationen till. Och det är jättebra att jag har en legitimation som psykolog. Det är jättebra att läkaren och kirurgen har en legitimation. För att då är de ansvariga för sina handlingar och måste jobba utifrån sin kunskap. Det betyder att ingen kan säga till oss vad vi ska göra. Det är vår legitimation som bestämmer det. Det betyder att angiverilagar och så, det får vi förhålla oss till utifrån vår yrkesetik och vår legitimation. För vi vill inte förlora legitimationen. Det gäller såklart också lärare numera. Så är du som lärare så att du tänker att det är ingenting som jag ska syssla med. Då ska du säga att jag kan inte under min legitimation få mig att göra de här sakerna, för där skulle jag äventyra min möjlighet för att kunna jobba i det här yrket. Och det är ett ståndpunkt du absolut får ha. Har du någon fråga nu? Ja, vi har ju också fått in berättelser om att det ibland inte då är läraren som ska utföra själva den här fasthållningen eller dra ut ur klassrummet, utan att man anställer då vad man kallar elevcoacher. Och sen har vi också sett hur man har sökt då efter till exempel för detta väktare till den här rollen. Vad tänker du om det? Ja, det är fullkomligt vansinnigt. Alltså, väktare har ju inga befogenheter, så det är viktigt att säga. Ordningsvakter har befogenheter att jobba. De har alltså befogenheter att delta i våldsmonopolet. De har en utbildning på 2 veckor som innebär att de får ta del av polisens våldsmonopol. Och de ska vi ju inte ha in i skolan, för det är ju ett sätt att införa möjligheten att utöva våld mot elever bakvägen. Det är jätteviktigt att vi inte gör det. I USA, där man har gjort det väldigt mycket, där har man sett att där man jobbar med den typen av metod så ökar kriminaliteten bland barnen 15 år senare. Inte bara bland de som man faktiskt har tagit tag i, fast det också bland deras kompisar. För det, alltså den här konsekvensorienterade metoden, den ökar risken för kriminalitet. Och det var 22% ökade det för de barnen som inte hade utsatts. Och det var i en sammanhang där vi inte har skillnad mellan skolor, men jämförde precis likartade skolor kring demografi och inkomster och social status och liknande saker. Så det är väldigt viktigt att säga också, på lång sikt får vi de konsekvenserna om vi sätter in polismetoder i skolan. Det är den ena delen. Den andra delen, det är att det är ett utnyttjande. Vi har haft det förut inom LSS, där jag har jobbat ganska mycket, och vi har det inom ungdomsvården som ju har befogenheter, att ibland så kallar man på den starkaste gubben. Nu får du komma. Och där pratar jag ofta med de här starkaste gubben, och de upplever sig våldsamt utnyttjade i detta. Jag får inte bygga relation här, jag får bara använda som den här jävla Hulk, säger de. Så jag får inte utfört en pedagogiskt arbete. Och de upplever sig utnyttjade och håller inte särskilt länge i verksamheten om de utnyttjas på det viset. Så det är inte heller långtidshållbart, så att säga. Sen har vi en rolig studie av Stål Björkly från 1999 som visade att 58% av våldet mot personal är i gränssättningssituationer. Så den måste man också liksom ta in. Bygger vår verksamhet på att sätta gränser, så blir det mer våld mot personal. Och det är ju en arbetsmiljöfråga. Och när vi går in på det här med gränser, jag hörde en intervju igår bland annat då från Kalix, där man också pratat om att man har haft problem med låga studieresultat och man kanske har haft problem med stök och så vidare. Man får känslan i alla fall att det kanske är det som det handlar om i de här kommunerna. Man har valt att anlita de här skolkonsulterna, att det är det man är ute efter. Man har ett problem och nu vill man lösa det. Vad finns det vad skulle man gjort istället?
skollagen är väldigt tydlig i kapitel 3. Du ska gå in och jobba med stödet till de eleverna som stökar. De behöver mer struktur. De behöver veta vad som ska hända. Och där pratar jag inte om att om du gör det så kommer den konsekvensen. Utan nu gör vi det här, sen gör vi det här, sen gör vi det här. Det är det som Gustav Sunds arbete på skolgården också har visat. Att har vi liksom, här gör man det och här gör man det, så funkar det hur bra som helst. Och det är särskilt stöd i skollagen. Det är den vägen vi ska gå. Det man gör i de här kommunerna, det är att man tar in en generell metod. Och där tänker man att det är vem som helst som stökar och bökar. Men det är det inte. Det är ju barnen med ADHD, det är barnen som står på kö för utredning till BUP, det är barn med autism, det är de som kastar med möbler, det är de som ställer till det. Och när du tar in en generell metod som funkar på 90% av barnen, de som aldrig skulle gjort det i alla fall. Men däremot så blir det fullkomligt kaotiskt för de 10% vi hade störst problem med, så kommer det ju inte att hjälpa. Alltså det är väldigt, väldigt viktigt att säga. Plus att det blir ju då den här strukturerade diskrimineringen av barnen med funktionsnedsättningar. Så det vi ska göra, det är in med särskilt stöd. Och det betyder inte in med fler personer. Alltså när vi tittar på vad vi vet idag, bland forskning från klinisk verksamhet, så är det att ju fler coacher vi sätter in, ju sämre blir personalens kompetens. För då behöver inte personalen ta hand om eleven, de låter coachen göra det eller assistenten göra det. Och då kommer ju nästa barn att ha för stora problem för lärarens kompetens. Och då får vi en ny coach och då får läraren ännu mindre kompetens. Och sen växer det. Vi hade en Norrlandskommun som var uppe på 22,5% barn remitterade till BUP för att varje barn som fick en diagnos fick en assistent. Och det var 2008. Idag är de ner på 7% för de tog bort assistenterna. Så det är jätteviktigt att säga. Det är ju den vanliga läraren som ska ha handledning av elevhälsan. Och det finns elevhälsa i varenda kommun. Vi har de här kunskaperna. Vi har SPSM, alltså Specialpedagogiska skolmyndigheten, som gärna kommer ut och gratis handleder elevhälsoteamen och specialpedagogerna och lärarna kring de här barnen. Alltså alla de här resurser finns. Vi måste bara förstå att vi ska inte göra det på generell nivå, vi måste göra det på individnivå. Det är där vi jobbar. Det är jätteviktigt, men det är så lagen är satt ihop och det är så att det faktiskt funkar bäst. Och det är bra att de två saker hänger ihop. Mm. Vi fick någon fråga också där frågan var ställd att i min klass så har jag 22 olika anpassningar för olika elever på en klass av 30. Har du någon tanke kring det? Hur kan en sån pedagog, vad kan man göra istället? Eller hur kan skolan hjälpa till om det är så det här ser ut? Ja, men alltså, det är väldigt viktigt att säga, ja nu har vi en som säger så. Och jag tror personen, men jag tror inte att alla anpassningarna är lika kraftfulla. De som behövs. Jag tror vissa barn kräver och behöver att du skriver på tavlan vad som ska hända på lektionen. När du har gjort det så har du kanske anpassat för hälften av klassen. Sen är det några stycken som behöver bildstöd för samma sak. Det är också några som behöver en egen lapp eller ett eget bildstöd. Och någon enstaka behöver vi tejpa det på bänken. För annars är det borta på 2 sekunder. Men det är ju inte 22 olika anpassningar utan det är ju så att vi gör anpassning i olika grader. Och där kommer barnen att klicka in i de här graderna. Oftast när jag hör lärare säga jag har 22 anpassningar på 28 elever. Då är det en elev som inte vill jobba med anpassningar. Alltså en lärare som inte vill jobba med anpassningar som liksom tar det som argument. Men när vi väl går in och tittar på det i praxis, det är det ju inte 22 specifika anpassningar i samma situation. Det är jätteviktigt. Och sen anpassningar, alltså väldigt många anpassningar är väldigt breda. Alltså sätter vi gummidubbar under stolarna så anpassar vi inte bara för den enstaka som störs av ljudet. Det blir mycket lugnare för resten också. Alltså, så är det. Det är ju inte besvärligt. Och någon elev klarar inte av att äta i matsalen och måste ha sin mat någon annanstans. Så det är inte heller besvärligt. Alltså det handlar bara om att vi låter bli att se barnen som flock och börjar fundera på vad behöver den här eleven och hur kan vi möta det på bästa vis. Och det är så här också, brukar jag säga, att om man har 22 anpassningar då behöver man ju kanske skruva på sin undervisning för man har ju de elever man har framför sig. Ja, alla elever finns i skolan och alla elever har rätten att få den bästa undervisningen. Så du måste ju hitta en metod som träffar flest elever där de är. Och sen måste du anpassa utifrån de som behöver det extra. Det och liksom... de flesta anpassningar som elever med autism och ADHD liksom måste ha, de flesta av de anpassningarna är ju väldigt bra för hela gruppen. Ja. Också. Ja, absolut. Alltså det ser vi ju när vi får in en inklusion som funkar där. Det får vi ha ändrat på hela strukturen. Då behöver man inte ens kalla det för anpassningar och då behöver man inte heller hålla på och dokumentera det. Utan det är bara att göra liksom det tillgängligt för alla som är där.
Precis, det är så vi jobbar. Alltså bara det att vi ser time timers i vanliga klassrum, jag blir glad när jag ser dem. Ja. För det betyder att det är någon som tänker specialpedagogiskt, har tagit ett specialpedagogiskt verktyg och säger att det går faktiskt att använda brett för en hel etta eller hel trea. Det funkar jättebra. Ja, avslutningsvis då, vad ska vi skicka med till alla de här kommunerna som nu sitter och funderar på och håller på och upphandlar den här typen av metoder som innehåller konsekvenser och fasthållningar? Räkna på hur mycket skadestånd ni får betala på de här fasthållningarna. För det är så att ni kan åka på skadestånd och de kan bli ganska höga. Räkna på vad som händer om det går riktigt illa, att barn skadas allvarligt eller dör. Jag är helt övertygad om att det blir inte billigt. Sen har jag ju förstått att när de här företagen kommer in och jobbar, då är det inte heller billigt. Utan alltså, ni har kompetensen i kommunen, ni har en elevhälsa, ni har jättevälutbildade psykologer, specialpedagoger, logopeder och allt möjligt annat. Tillgång till åtminstone. Alltså, så det är bara att samla dem. Om det är så att ni tycker de fattas lite metod, ja, men då tar vi in lite handledning till dem. Det kostar en bråkdel av vad det kostar att få in en konsult som ska ha 2-3 miljoner, vad vi ser i vissa av de här kommunerna, för de här projekten som sen kommer att generera jättemånga skadestånd på sikt. Och kriminellt beteende på sikt. Det är inte, alltså Bakker Hicks studier som tittade just på vad händer när vi blir konsekvensorienterade i skolan. Ja, där ökar kriminaliteten på sikt. Det blir inte bra. Och individernas lidande. Ja, av upplevelserna. Det är ju något som vi tycker är viktigt, men det är ju inte säkert att man som politiker tycker att alla individer är lika mycket värda. Det får man kanske fundera på om man tycker. Jag har en liten sak som jag tycker är viktigt där, och det är att vi fick ju 1948 så fick vi människorättighetsdeklarationen och den skulle gälla alla. Men sen supersnabbt så upptäckte vi att tyska flyktingar, de betedde vi oss ganska illa mot. Framförallt i de länderna där tyskarna hade ockuperat. Så därför gjorde man flyktingkonventionen. Och sen upptäckte de efter ett tag att statslösa hade lite svårt också, Israel, personer som kom där, palestinier och så vidare. Så vi gjorde statslösekonventionen. Och sen efter några år så gjorde faktiskt kvinnokonventionen, att kvinnor har en tendens att inte få sina rättigheter i spel lika mycket som män, som gjorde den också 79. 89 så kom så barnkonventionen, för man upptäckte att barn får inte sina rättigheter i spel. Och 2007 så kom konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättningar. Och där ska man tänka så, varför har vi så många konventioner? Jo, för vi upptäckte att det räckte inte med en. Det var bara de vanliga som fick sina rättigheter. Och sen har vi fått göra nya konventioner för att göra tydligt att det också gäller den här gruppen. Och då ska man tänka så här, det här barn, hur många konventioner är det omfattat av? Det kan till exempel vara människa, barn, flykting, statslös, funktionsnedsatt, flicka. 6 konventioner. Det är alltså precis den här tjejen vi har en tendens att inte ge rättigheter. Annars hade hon inte täckt av så många konventioner. Så ju fler konventioner som ett barn täcks av, ju mer försiktiga ska vi vara med de metoder vi använder. Det är inte en tumregel. Det är jätteviktigt. Alltså, för det handlar om rättigheter. Och vi fortsätter ju bevaka det här såklart, och eftersom vi tycker det är viktigt att det kommer fram och att det finns möjligheter att det här kommer upp i ljuset. Det känns väldigt, väldigt viktigt. Tack så oerhört mycket för din tid, Bo. Tack själv. Tack. Tack så mycket. Hej då.